Naturligtvis är det ett stort problem för svensk fotboll att så många lag försvinner, för att vi ser i landslaget ofta kommer spelare från små klubbar. Men det speglar också ett samhälle i förvandling och en idrottsrörelse som faktiskt inte hängt med, som är lite omodern helt enkelt. Vad tycker du till exempel Svenska fotbollsförbundet eller Riksidrottsförbundet ska göra för att stoppa den här utvecklingen? Jag tror att man måste se på hur man är organiserad, därför att när folk flyttar till städer och liknande så måste man kanske göra om sin verksamhet eller se till att man når spelare som spelar i korpen. Kanske kan man hitta något samarbete, kanske ska man kunna erbjuda något liknande. Jag tror att man är för rigid i hur det fungerar idag. Man måste se helt enkelt till att anpassa sig till unga människor 2017, och det har man inte gjort. Det tycks ändå vara många som gillar fotboll som motionsform. Har du någon idé om hur man skulle kunna fånga upp dem? Nej, men korpen är ju någonting som går väldigt bra, där man ser folk spela i korpen eller i andra typer av serier som ju är fotboll. Och de ingår ju inte i Svenska fotbollförbundet på det sättet. Kanske måste man hitta samarbetsformer där, eller att man måste erbjuda någonting som gör att det är enklare än att tillhöra en förening som man kanske inte gör på samma sätt idag som man gjorde förr i tiden. Allting går mycket snabbare, det är en större rörelse, och då måste fotbollen och idrotten följa med, för annars kommer man tappa utövare precis som det man gör. Sen kanske man aldrig når upp till de höjderna man har haft tidigare, men det finns många att fånga upp, men man måste göra det på ett annat sätt. Det går inte att göra som man alltid har gjort. Det är ju, många påtalar att det är väldigt mycket krångel, alltså rent administrativt, att driva en förening eller att vara bara kassör för ett lag. Vad tror du krävs förändringar där, för att, om man tänker att det är ett hinder för att vissa föreningar lägger ner? Nej, man borde kunna förenkla hela processen, men jag tror att man sitter i ett system som på något sätt bygger att man betala pengar om man är en förening till ett distrikt som håller det med ett distrikt. Kanske inte alla distrikt ska finnas kvar på det sättet som det är organiserat. Man kanske kan hitta andra sätt att organisera distrikten. Färre distrikt, med dagens digitalisering så borde man kunna göra det mycket, mycket enklare än vad det är organiserat idag. Så att det är klart att det finns sätt att angripa det här på. Jag tror bara att det är svårt, eftersom det här är ett system som har funnits väldigt länge, sitter i svenska idrottsmyllan på något sätt, och man inte vill ändra i första taget. Och att det därför finns ett motstånd, att man alltid har gjort på ett visst sätt. Men det är ju där man måste komma uppifrån med visioner och tankar. Hur ska vi ta det vidare? Vilka är det uppifrån, tänker du, för en match som ska göra det? Är det liksom Karl-Erik Nilsson, eller vilka är det som ska ta tag i det? I grunden är det väl egentligen RF, eftersom detta är frågor som gäller hela idrottsrörelsen. RF är lite omodernt, och det är även Svenska fotbollförbundet, att där måste man kanske ta några riktiga krafttag. Det kommer göra ont för en del människor, så är det ju, om man ska göra stora förändringar. Men jag tror att det är enda sättet om man ska nå ut till unga människor som idag agerar på ett annat sätt än vad deras föräldrar gjorde, och kanske inte engagerar sig på samma sätt, och Då måste man nå dem på ett helt annat sätt. Jag tror att det är där lösningen finns, att man jobbar idag. Om vi tittar på politiska partier, de har svårt att engagera folk i samma utsträckning, därför att man kanske är mer enfrågepersoner. På samma sätt blir det inom andra folkrörelser. Det är svårt. Folkparkerna finns inte kvar. Det är många den typen av grejer som har försvunnit därför att samhället har förändrats. Och idrottsrörelsen är en av få grejer som inte är avreglerade eller har förändrats i den globaliserade världen. Det måste man göra om man ska vara relevant längre fram.